allihopa och välkommen till en ny video. I dagens video blir det adding too much. Blir det 2 eller 3? I don't know. Adding too much water in slime. Så adding too much water. Så alldeles för mycket vatten i ett slime. Jag kommer ha jiggly fluffy slime. Jag kommer behöva åka. Det här kommer nog att ta lite tid. Jag ska försöka att snabbspola nu. Jag vet att jag bara spelat in 40 sekunder, men alltså snabbspola för att börja direkt. Så att det kan vara kul, men jag är jätteglad om ni likar den här videon. Och om ni inte redan gör det, prenumerera på min kanal. Och kommentera dagens fråga i kommentarsfältet. Och Majken, eller Lovis Ledesjö, hennes kanal heter så. Eller okej, jag säger Lovis. Du kan åtminstone kommentera en bra fråga som du vet att jag aldrig har svarat på till dig. Någonting du undrar om mig, för jag vet att du kommer att göra det. Så ställ en dagens fråga till mig, Lovis. Förresten, in och prenumerera på Lovis. Jag skriver hennes kanal någonstans i rutan. Man vet aldrig vart den. Kolla, jag kan. Attans. Men nu blir det snabbspolning. Nej, jag kan inte snabbspola. Jo, det kan jag. Nej, jag kan inte det. Jag kan inte snabbspola. Så jag pausar. Eller jag stänger av så kommer jag tillbaka. Okej, nu har jag tagit sig på vattnet som var här i. Lite. Nej, det är inte direkt fluffy slime. Det är inte jättejigglig heller. Så jag hämtar mer vatten. Så nu har jag hämtat mer vatten här i. Så jag lägger ner den och så dränker vi den. Och gud vad varmt och skönt det här vattnet var. Gud. Nu är det där i. Jag kom på det. Det kommer att bli ganska stickigt. Kommer det nog att bli. Det är ganska stickigt. Nu kommer jiggligheten. Jag kommer tillbaka. Kolla bara på det här. Det här är ju äckligt. Det här ser ut som snor. Jo. Varför gör jag ens det här? Vad kan jag inte förstöra slimet nu? Det var aliensvätska och bita med något vatten. Jag tycker det blir för mycket. Oj, Jesus. Det här kommer bli så jiggligt. Jag sa precis bara ett mål är att ta allt det här vattnet. Nej, det kommer nog inte gå. Så, nu har jag mycket linsvätska i. Nu borde jag ha det sen. Yes, det blir något här i alla fall. Okej, jag kommer tillbaka när jag är klar. Det var kul att jag ska bli. Jag har gjort ett hemmagjort slime. Min fråga är bara, har seriöst någon youtuber gjort ett sånt här slime? För ett jiggly slime har väl alla gjort. Men så här jiggly, som att det inte är ett slime fast det är ett slime. Det är ju typ ett slime. Bara att det behöver lite linsvätska.
Kommer. Alltså det här slimet är så jiggly så det går typ, alltså jag fick hellre raklade för att det gick inte med linsvätska och något vatten. Men det här är nästan inte ens ett slime längre för att det är så mycket vatten i så det är liksom inte stretchigt. Men det är ju jiggly som ska vara. Det är liksom så här. Jiggly! Yay! Jag lyckades åtminstone. Det är också inte hela i. Nu sa jag inte att det är mer vatten så jag typ visar er så. Det pokar inte för att det finns jiggly. Alltså, jag tror inte ni förstår typ hur jiggly det här slimet är. Alltså det är sjukt jiggly. Så alltså det är inte ens stretchigt. Det går liksom att göra så här med den, men det är inte stretchigt. Det här är helt sjukt. Det här är något. Det var ett annat slime jag gjorde i en annan video som kom upp efter den här. Så jag vill inte visa er det. Alltså tänk, slimet som jag hade från början fick plats i den här burken. Alltså jag tror inte, det här får inte plats i den där burken. Det kan jag säga på en gång. Jo. Det kanske. Nej. Slimet får inte ens plats i burken. Så mycket vatten och linsvätska och bikarbonat vatten har jag haft i det här alltså. Det är helt sjukt. Jag ska ta en burk till det här sen. Jag tar den nu. Vi tar den här. Oj. Gud. Alltså kolla hur mycket det här är en pannkaka redan. Det är sjukt säger jag. Dock är det inte jättestickigt. Så det är skönt. Alltså. Jag får typ så här precis plats i botten. På den här burken. Och jag kan visa er hur stor den här burken är. Alltså när jag kommer öppna den här så kommer det se ut som att det bara ligger vatten i. Jag kommer ju stå på nerfingret för att jag är nyfiken liksom. Kolla hur stor. Och den fick plats i den här burken. Okej. Men vänta, jag ska testa en sak. Kolla. Det är så rinnigt att det rinner. Där, det ska jag så att man inte ser. Gud vad kul. Du ser vad linda vad det är. Men jag fattar ju att det är slime. Ja. Men hejdå! Kom ihåg att prenumerera och likea och kommentera. En av min smakar Louise. Hejdå!